Vad trevligt att du är här. Tänk dig att din hjärna kunde lära sig svenska medan du sover. Låter galet? Forskning säger att det är möjligt. Kom, vi tar reda på hur det går till. Har du någonsin försökt lära dig svenska i sömnen? Berätta gärna i kommentarerna. Kapitel 1. En konstig idé. Lära sig i sömnen. Du är trött efter en lång dag. Du går till sängs. Du stänger ögonen. Du somnar. Men din mobil är på. Vackra svenska ord spelas tyst upp om och om igen. Du är inte vaken, men kanske lyssnar din hjärna. Många vill prata svenska, men de är upptagna. De är trötta. De vill bara lära sig och pröva nya idéer. En dag ser du en video. Lära sig svenska i sömnen. Det verkar som magi. Ingen läsning. Ingen skrivning. Endast sömn. Först låter det konstigt, men folk försöker ändå. De lyssnar på berättelser på svenska. De hör ord och grammatik. Vissa säger: jag mår bättre på morgonen. Jag minns fler ord. Andra säger: det hjälpte mig inte. Varför tror så många på att lära sig i sömnen? Vi går tillbaka till 1950-talet i Sverige och Europa. Folk pratade om maskiner som spelade upp meningar i sömnen. Det kallades somnopedie. Folk ville lära sig språk eller bli av med dåliga vanor. Man trodde att hjärnan var öppen på natten, men senare sa forskare: nej, det fungerar inte. Sömn är för djup. Då trodde folk inte längre på det, men senare kom internet. Idag finns det många videor om att lära sig i sömnen. Folk berättar sina historier. De hoppas igen. Men stanna upp ett ögonblick. Varför vill vi tro det? För att det är svårt att lära sig svenska. Folk använder böcker och appar, men talar ändå inte bra. De känner sig fast och söker en ny metod. En enkel metod. Sömnlärande verkar vara en gåva. Lära sig medan man vilar. Det låter som magi. Men sanningen är: sömn är ingen magi, men den är stark. När du sover stänger inte hjärnan av. Den renar, organiserar och minns. Det hjälper inlärning. Men kan din hjärna verkligen lagra nya svenska ord i sömnen? Det vill vi utforska. Men först en fråga till dig. Varför tittar du på denna video? Kanske är du trött. Kanske har du provat många metoder, men inget har fungerat. Kanske är du blyg när du pratar. Kanske är dina dagar för fulla och du vill också använda nätterna. Jag förstår det väl. Många elever känner så. Du söker något enklare, mjukare. Därför är denna video för dig. Kapitel 2. Vad händer i din hjärna när du sover? Stäng ögonen och andas långsamt. Du somnar. Din kropp vilar, men din hjärna arbetar vidare. Den renar sig. Den väljer vad den behåller och vad den glömmer. Sömn har 4 faser. De upprepas på natten. Den mest aktiva kallas REM-fasen. I denna fas drömmer du. Din kropp sover, men din hjärna är väldigt aktiv. Här ligger hemligheten. I sömnen arbetar din hjärna med minnet. Den tar vad du lärt dig under dagen och behåller det som är viktigt. Resten glömmer den. Om du lär dig 10 nya svenska ord ikväll, kollar din hjärna om de är viktiga. Den frågar om de var roliga eller spännande. Var de en del av en historia, behåller den dem. Om inte, raderar den dem. Det kallas minneskonsolidering. Då blir minnen starkare. Vad betyder det för dig?
Om du läser en berättelse på svenska innan du sover kan din hjärna minnas den bättre. Om du upprepar orden på natten fastnar de djupare. Om du lyssnar på svensk ljud på natten kan din hjärna uppfatta dem tyst. Men säg från början, i sömnen lär du dig inget nytt. Du minns bara det du redan lärt dig vaken. Din hjärna är smart. Den lär sig bättre om du känner glädje eller känslor. Därför hjälper berättelser mer än ordlistor. Du kan alltså höra svenska på natten, men njut av orden först när du är vaken. Då kan din hjärna säga, det känner jag igen. Har du någonsin drömt om något du tänkt precis innan du somnat? Din hjärna hjälper dig med det. Kanske kan också svenskan bli en del av dina drömmar. Vetenskapen om att lära sig i sömnen är spännande. Några säger att det är illusion. Andra tror att det är magi. Men vetenskapen söker alltid sanningen, även om vi inte gillar den. Forskare ville veta om hjärnan verkligen kan lära sig i sömnen. De tog människor till tysta rum och kopplade maskiner till deras huvuden. Dessa maskiner visade hjärnvågorna. Man kunde se när hjärnan var vaken och när den sov djupt. I en känd studie spelade forskare i sömnen upp ordpar. Till exempel hatt, äpple, lampa, flod, grönt. Människorna sov lugnt. Deras ögon var stängda. De rörde sig inte. Men något hände. När de vaknade visade forskarna dem samma ord. Många kunde koppla dem bättre än slumpen. Inte alla, men fler än väntat. I en annan studie spelades bara höga och låga toner. Människorna vaknade inte, men deras hjärnor reagerade. De lärde sig inte medvetet, men de lyssnade, som en viskning i huvudet. Sedan kom ett experiment i Schweiz. Forskare spelade upp ord i sömnen, men bara de som människorna hade lärt sig under dagen. Hälften hörde dessa ord i sömnen igen. Den andra hälften gjorde det inte. På morgonen kom de ihåg bättre. Deras minne var starkare. Sömnen hjälpte alltså, men bara om orden redan var kända. I ett annat försök spelades mjuk musik. Några hörde också en berättelse eller lektion som de lärt sig tidigare. Senare var dessa människor lugnare och mindes bättre. Musiken tillförde inget nytt, men den hjälpte till att slappna av. En lugn hjärna minns bättre. Men alla försök lyckades inte. Några forskare ville lära nya ord och grammatik i sömnen. Det fungerade inte. Hjärnan ignorerade dem. Den behöll dem inte. Varför? För att den sovande hjärnan inte ville lära sig nya saker. Den vill sortera och organisera. Det är sanningen. Idag vet vi. Sömn hjälper till att stärka minnen. Om du lär dig innan sömnen kan din hjärna minnas ord bättre. Om du hör samma ord i sömnen blir ditt minne starkare. Men du kan inte lära dig något nytt bara genom att sova. Lära i sömnen är ingen magi. Det är ingen genväg. Det är ett verktyg om du använder det rätt. Lär dig svenska på dagen. Sov på natten. Spela kända berättelser på svenska. Din hjärna kommer säga, ja, det känner jag igen. Så lär du dig inte allt nytt, men du minns bättre. Kapitel 3. Vad du kan lära dig i sömnen och vad du inte kan. Låt oss vara ärliga. Du är inte bara här på grund av vetenskapen. Du vill ha svar. Du vill prata svenska bättre. Du vill komma ihåg nya ord. Du vill förstå svenska och prata snabbt. Nu frågar du dig om sömn kan hjälpa dig. Så här är sanningen. Vad du inte kan lära dig i sömnen. Du kan inte lära dig svensk grammatik i sömnen.
Din hjärna måste jämföra. Den måste se små skillnader. Det händer när du är vaken. När du pratar eller skriver och övar. Grammatik är för svårt för sömn. Om du hör det i sömnen kan din hjärna ignorera det. Du kan inte heller tala flytande i sömnen. Att prata behöver övning. Du måste prata svenska, göra misstag och prata med folk. Sömn kan inte göra det. Det är som att drömma om att cykla. Det är ingen riktig övning. Vad du kan lära dig i sömnen. Du kan bättre komma ihåg ord om du lärde dig dem tidigare. Om du lär dig 10 nya ord på kvällen upprepar din hjärna dem i sömnen. Om de var roliga eller viktiga kan din hjärna behålla dem bättre. Du kan förbättra din hörförståelse om du hör samma svenska meningar innan du somnar och sedan på natten. Din hjärna vänjer sig vid ljuden. Du kanske inte förstår allt, men det blir lättare. Det kallas passiv inlärning. Det är långsamt men verkligt. Du kan känna dig säkrare när din hjärna hör. På natten blir språket naturligare och mindre skrämmande. Denna lugn hjälper dig senare när du pratar. Så kom ihåg, du kan inte lära dig grammatik i sömnen. Du kan inte tala flytande i sömnen. Men du kan stärka ditt minne, din hörförståelse och ditt självförtroende. Använd sömnlärande smart. Lär dig svenska på dagen. Lyssna på lugna berättelser på kvällen. Upprepa dem ofta. Låt orden falla som mjukt regn in i din hjärna. Kapitel 4. Förbered din hjärna innan du somnar. Dagen är över. Du ligger i sängen. Du är trött. Ditt rum är tyst. Denna tid är speciell. Vad du gör de sista 20 minuterna innan du somnar kan hjälpa din hjärna att minnas svenska bättre. Sömninlärning beror inte bara på vad du hör i sömnen, utan också vad din hjärna ser och känner strax innan du somnar. Det är hemligheten. De flesta vet inte det, men nu vet du. Vad ska du göra först? Lugna din kropp. Ingen stress, inga nyheter, inget ljud. Om ditt huvud är fullt eller du tittar för mycket, hör din hjärna ingen svenska. Den behåller inget. Ditt sinne ska vara lugnt, som ett tomt rum med öppet fönster. Sätt dig på sängen, stäng ögonen, andas långsamt. Känn lugnet. Det hjälper ditt minne. Välj sen vad du vill höra eller läsa. Välj något lätt. Ta inget nytt eller svårt. Det känns som arbete och din hjärna gillar inte det. Ta något du redan lärt dig innan du somnar. En liten berättelse, en kort podcast eller några kända ord. Det ska vara klart, kort och enkelt. Till exempel har du lärt dig under dagen. Jag går upp 7:00. Jag borstar tänderna. Jag dricker te. Jag går till jobbet. Du har lyssnat 1 eller 2 gånger. Nu lyssna på det på kvällen igen. Väldigt långsamt. Varför upprepa det du redan vet? För att din hjärna älskar upprepningar. En gång är inte nog. Det är som en växt som du vattnar. Du måste göra det om och om igen. Sömn är den bästa tiden att vattna din hjärna. Ett litet tips från mig. Jag har en liten svensk anteckningsbok bredvid min säng på kvällen. Jag skriver där ner meningar som rör mig. Till exempel, ingen fara. Du klarar det. Jag försöker igen imorgon. Sedan stänger jag anteckningsboken och lyssnar på samma meningar som ljud. Ibland är det min egen röst. Ibland en podcast. Volymen är låg. Min kropp sover. Men min hjärna lyssnar. Behöver du en app? Nej. Använd enkla saker. Din mobil
en diktafon, YouTube eller gratis podcasts. Allt ska vara lugnt och tydligt. Låg musik i bakgrunden kan hjälpa, men ingen hög eller sorglig musik. Den kan väcka dig. Din hjärna ska sväva, inte dansa. Arbeta inte hårt innan du somnar. Det är inte målet. Du vill inte lära dig något nytt. Du vill upprepa mjukt, som när du säger god natt till din svenska. Och en sak till. Le. Även om du är trött. Om du ler när du lyssnar på svenska minns din hjärna bättre. Den kopplar goda känslor till orden. Det gör minnen starkare. Så kom ihåg. Lär dig på dagen. Upprepa mjukt på natten. Då blir din sömn din vän. En tyst nattlärare. Kapitel 5. Vad du bör lyssna på när du sover. Du ligger i sängen. Ljuset är släckt. Din kropp vilar. Men i bakgrunden hörs en mjuk röst. Den säger ord och meningar på svenska. Det är passivt lyssnande. Det är att lära sig i sömnen. Men vad ska du lyssna på exakt? Inte all svenska är bra att somna till. Några ljud är för snabba. Andra är för tråkiga eller för svåra. Din hjärna är inte helt vaken i sömnen. Den behöver enkel, mjuk och bekant svenska. Så fungerar det bäst. Välj en långsam svensk berättelse. Berättelser har känslor. De har en rytm. De hjälper din hjärna att skapa kopplingar. Välj en berättelse du redan hört på dagen. Till exempel en berättelse om någon som lär sig svenska. Eller om en flicka som talar 2 språk. Det är ännu bättre om du redan känner slutet. Medan du sover minns din hjärna ljudet och stämningen. Du kan också välja 2 korta meningar på svenska. Till exempel, jag talar svenska. Jag gör framsteg varje dag. Jag älskar att lära mig svenska. Du kan hitta dem online eller spela in dem själv. Spela dem i en slinga. De blir en del av din natt. På morgonen finns de kvar i ditt minne. Mjukt men fast. Du kan också höra svenska med låg musik. Vissa ljud blandar mjuk svenska med lugn musik. Det gör det trevligare. Men undvik musik med stark rytm eller höga ljud. Välj hellre mjuka toner som vind eller ett tyst piano. Innan du somnar kan du prata högt i 2 eller 3 minuter. Sedan spelar du samma ljudfil i sömnen. Det visar din hjärna att det är viktigt. Det stärker ditt kort- och långtidsminne. Vad bör du undvika? För snabba eller stressiga nyheter. Svåra podcasts med många ämnen. Grammatiklektioner. Regler ger inget i sömnen. Nya innehåll hjälper inte heller. Hjärnan lär sig inte från 0 i sömnen. Han låg volym. Inte för högt, men inte för lågt heller. Om ljudfilen väcker dig eller om du drömmer konstigt, ställ en timer. Den kan sluta efter 30 till 60 minuter. Välj också en röst du gillar. Om du gillar din egen röst, spela in den. Om en lugn podcaströst får dig att slappna av, använd den. Rösten är viktig. Den hjälper din hjärna att lugna sig. Kapitel 6. En riktig plan för att lära i sömnen. Nu gör vi det enkelt. Du vet hur det fungerar. Du känner till idéerna. Nu behöver du en klar plan. Något du kan göra varje dag, även när du är trött. Det handlar inte om att lära sig hårdare. Det handlar om att lära sig smartare. Lär dig mjukt så växer din svenska. Ingen stress, ingen press, inte ens i sömnen. På morgonen mellan 7 och 8, vakna med svenska. Din hjärna är frisk. Titta inte direkt på din mobil. Inga nyheter. Inga appar. Lyssna 5 minuter på enkel svenska.
Du kan höra en långsam berättelse när du borstar tänderna eller läsa 2-3 meningar från ditt lilla svenska haft. Försök inte lära dig. Njut bara. Låt de svenska orden försiktigt väcka din hjärna. Det är ingen lektion. Det är frukost för din hjärna. Mitt på dagen mellan 12 och ett upprepa kort. Om du har 5 minuter, hör samma svenska som på morgonen. Du behöver inte lära dig aktivt, lyssna bara igen. Under maten, på promenad eller när du vilar. Din hjärna tänker, ja, det känner jag igen. Upprepning är nyckeln. På kvällen mellan 19 och 20 gör en lätt övning. Ta samma meningar eller samma berättelse. Var lite mer aktiv denna gång. Säg dem högt. Upprepa dem med ljudet. Eller skriv dem i din anteckningsbok. Din hjärna lägger märke till att det är viktigt. Du kan också spela in dig själv. Säg 3-5 korta meningar och lyssna på dem igen. Le. Din svenska blir sakta bättre. Kanske märker du det inte direkt, men ditt självförtroende växer. Mellan 21 och 22. Förbered för sömnen. Inga skärmar. Ingen tung inlärning. Sätt dig lugnt. Andas långsamt. Öppna din anteckningsbok. Läs 3 meningar du har gillat idag. Eller hör samma korta ljud igen. Lägg inget nytt till. Din hjärna förbereder sig på att minnas det goda. Känn lugnet. Säg till din hjärna. Svenska är trevligt. Svenska är enkelt. Mellan 22 och 22 dags att sova. Lägg dig ner och spela samma ljud. Det kan vara din egen röst, en mjuk berättelse eller en lugn podcast. 60 minuter räcker. Medan du somnar lyssnar din hjärna tyst. Den upprepar i dina drömmar. Det är inlärning i sömnen. Om du inte har tid på morgonen, viska bara en mening på svenska. På kvällen när du är trött spelar det ingen roll. Stäng ögonen. Din hjärna gör resten. Använd samma berättelse eller samma meningar i 3-5 dagar. Byt inte för snabbt. Låt orden bli en del av dig. Du kan ta en liten historia, 1-2 minuter lång, med 5 enkla meningar. Din röst är idealisk. Eller en mjuk podcast på svenska. Eller en ordslinga med kända ord. Det är inte svårt. Det är lugnt. Det är lätt som vatten. Det formar din hjärna bit för bit. Du behöver inte göra allt perfekt. Ta ett litet steg varje dag. Varje litet steg hjälper. Svenska lär man sig inte med press utan med rytm. Kapitel 7. Vanliga misstag vid lärande i sömnen. Många blir entusiastiska när de hör talas om att lära sig i sömnen. Det låter enkelt, som en genväg. De spelar svensk ljud hela natten. De väntar på ett mirakel. Men efter några dagar märker de. Det fungerar inte. Sedan slutar de. Här är de vanligaste misstagen och hur du undviker dem. Felet, du lyssnar på nya eller svåra innehåll i sömnen. Din hjärna kan inte lära sig något nytt i djupsömn. Om du hör komplicerade podcasts eller grammatik förstår din hjärna dem inte. Den ignorerar dem. Lösning. Lyssna bara på innehåll du redan känner. Sömn är för repetition, inte upptäckt. Fel 2. Du lyssnar hela natten. Vissa låter ljudet spela 6 eller 7 timmar. Det stör sömnen. Din hjärna behöver vila. Lösning. Lyssna 30-60 minuter på svenska. Låt sedan din hjärna sova. Fel 3. Du byter ljud varje kväll. En kärlekshistoria.
sedan en affärspodcast, sedan grammatik. Det förvirrar ditt minne. Lösning. Lyssna 3-5 nätter på samma fil. Så stannar det i huvudet. Fel 4. Du använder högt eller snabbt innehåll. Många videor har musik, starka röster eller känslor. Det är dåligt för din sovande hjärna. Lösning. Lyssna på lugna röster. Ingen stress. Inget tempo. Bara mjuk svenska som en god nattsaga. 5-5. Du tror på magi. Vissa tror att de blir flytande utan övning. Bara lyssna. Ingen läsning. Inget tal. Det är fel. Lära i sömnen är bara en hjälp. Du måste också läsa, lyssna och tala på dagen. Dag och natt samarbetar. Fel 6. Du väljer tråkiga innehåll. Många säger att det inte spelar någon roll vad de hör, för de sover. Men det stämmer inte. Din hjärna känner även i sömnen. Lösning. Välj innehåll du gillar. Något som lugnar dig eller får dig att le. Din hjärna minns glädje, även i sömnen. Kapitel 8. Kan lärande i sömnen hjälpa dig att prata svenska? Den stora frågan. Kan lärande i sömnen hjälpa dig att prata bättre svenska? Du vill tala säkert. Du vill prata fritt, utan stress. Hjälper det att lyssna på svenska i sömnen? Ja, men inte som magi. Så här fungerar det verkligen. Lätt tal kommer inte genom grammatik eller tjocka böcker. Det kommer när orden kommer av sig själva. Det kallas automatisk reaktion. Lära i sömnen hjälper dig precis med det. Det gör dig bekant med svenska ord. Föreställ dig att du hör samma berättelse varje kväll. I början förstår du 60%. Efter några nätter 90%. Orden blir en del av dig. Du lär dig dem inte hårt. Du tar bara in dem. Du hör dem ofta, lugnt och mjukt, med slutna ögon. Och en dag, när du talar, kommer de av sig själva. Som en gåva från din hjärna. Det är ingen magi. Det är ditt minne. Din hjärna lär sig bättre när du är avslappnad. Och sömn är den mest avslappnade tiden. Lära i sömnen ger dig inget nytt. Det stärker det du redan vet. Det gör svaga minnen starka. Och det ger dig säkerhet. Om du hör svenska varje kväll, säger din hjärna, det är normalt. Jag kan detta. Du har mindre rädsla för att prata. Du känner dig redo. Din hjärna lär sig också strukturer. Om du till exempel hör jag vill gå, minns den ordens ordning. Utan grammatikregler. Bara genom mjuk repetition. Så lär sig barn att tala. Lära i sömnen återför detta naturliga sätt. Men tänk på, du måste ändå prata. Sömn rör inte din mun, men den håller orden redo att komma fram. Din dag och din natt ska samarbeta. På morgonen lär du dig. På kvällen upprepar du. På natten bearbetar din hjärna ljuden. Nästa dag talar du lättare. Det är en långsam, mjuk förändring. Men den är verklig. Ditt sinne är som en trädgård. De svenska orden du hör är små frön. På natten, medan du sover, växer de. Inte högt, inte snabbt, utan djupt och fast. Den bästa inlärningen sker tyst. Hör en liten svensk historia ikväll. Le. Slappna av. Låt din hjärna göra resten. Imorgon blir din svenska lite bättre. Så växer den.